Hej, jag heter Emma Rydén. Jag är lite med i klassen sen. Gärna sluta kolla. Eller förresten, ja, sluta kolla. Ja, men jag kan så nu. Mitt öga. Aj. Kanske jag lite bättre ljuset än den där. Yay, det blev lite. Aj, jag blev lite. Så. Naja, jag lovade inte att nämna tre stycken tjejer. Ja. Oj. En stycken. Så. Hon heter det. Alltså Lilly Pop sen hjärta. Och Lilly är med U. Sen har vi Top Tjej. Hon har ett J på slutet. Ett I på slutet istället för J. Hon ser så. Sen har vi coola kille som så. Men det ser ut så. Det ser ut så. Och ja, jag tror det var typ det. Look at my cat. Have they noticed my smile? Jag vill visa en bild för hela. Vet inte vad, men jag vill visa en bild. Kolla, visst är det så jävla fin. Ja. Hej då! Ses på en annan gång. Ses!